Nu börjar det. Ja, alla barn, nu är det dags igen. Nu gör vi ett besök hos Kalle Anka och hans vänner. Vad är det där för jävla stolpskott? Var är Arne Weise? Arne Weise ska ju vara där. Det blir väl ingen jul om inte Arne Weise sitter där och är snäll i sin fåtölj. Ja, de kanske... Shh!